We zijn geruimd. Kan dat proberen? Ja, zijn dat jij al? Tired. Nee, meet er, kom. Hoe lang staat dit? Kom dan. Nee, nu is het duur veel, maar jij hoppa. Här. Hoppa ner och filma stadigt. Jävligt. Jag är 180. Min dörr då. Nu är det min tur. Aj! Vad fan har ni på med? Vet du ni har 2 minuter då? Och 7 sekunder! Har jag gått? Nu! Gör lite framåtvolt! Det här! Ta tag det här! Kom, jag gör framåtvolt! Ni är snygga! Jag har nu, för du har kört lite på den där. Nu byter vi till framåtvoltar. Eller gå av då, släng ut den. Släng den i gräsmattan. Släng den i gräsmattan nu. Här kom nu, kom. Du ska filma. Här nu ska du filma. Lägg av, vad fan. Nu ska du filma. Här, kom. Kom då. Så lägg av. Lägg av nu, nej. Lägg av, kom. Ta den. Filma på mig nu, för fan. Stäng av. Aj, fan. Jag är lite här, vem är det här? Kan du inte baka kvar? Nej. Gör det här, jag du. Jag sticklar på ribb och så. Nu är jag baka kvar så. Mm. Jag kan inte göra dem alla på ben. Nej. Mm. Vad fan? Jag säger, jag rigg baka fullt. Nu sätter jag på en annan så det inte blir så tråkigt. Så fan, det är sagt. Jag är min tur nu. Hur långt har det gått? 4 minuter och 25 sekunder. Håll dig upp och ner lite en stund. För helvete, åh,
Nej. Nej. Nu är min tur, kom ner! Aj! Aj, filma nu! Mina skor var i vägen. Men för fan också, jag bara för att de landar på gräset. Det måste vi kolla på den också. Nej, nu får det räcka! Nu räcker det, Oskar. Nu jävlar. Det var. Vi måste kolla på det.